Rankad! Upp, upp, upp! Iväg! Det här blir skitbra, Carl. Ja, han kommer skita ner sig. God morgon! God morgon! God morgon, Norsha Blad, Norsha Blad. Här står vi med Norsha Blad-drönare. Ja, exakt. Jonas tror att vi ska åka och köra drönare också. Men det ska inte. Men nej, det ska vi inte göra. Nu ska vi pranka skiten ur honom. Idag ska vi se vad man kan göra med en drönare. Exakt. Ja. Tror du, ja. Det ska vi inte alls. Inte en chans. Kan man klippa gräset med en drönare? Ja, det kan man nog. Kan man fiska med en drönare? Ja. Skulle Kalle kanske kunna få flickvän med hjälp av en drönare? Ja. Men alltså, jag drar till Gärdet och kör skiten ur den här. Ja. Kör skiten, ja. Vi delar upp oss. Ja, vi gör det. Vi delar upp oss, ja. Ja. Nu ser vi. Ja, fan också, det blir inte bra. Sådana tagningar kan ju faktiskt vara roliga att använda också. Nu är det så här att Jonas tror att vi är ute och kör drönare också, som vi har förklarat. Men nej, det är vi inte. Icke. Nej. Han är ju i Gärdet nu då och kör sin drönare. Och vi skickade med en manual som är på franska. Alltså, det står ju på franska här. Jag missar ju de lektionerna. Nu flyger det här. Det finns ett väldigt känt Halloween-prank som jag har sett. Ja. Och vi har tänkt att vi ska efterlikna det. Det ser ut så här. Fast vi kommer göra det bättre. Ja, men det kommer vi göra. Så vi riggar lite kameror överallt och så får vi se hur det här går. Ja. Ja. Han kommer bli livrädd. Ja, jag tror det. Ja. Vi kör. Bra Halloween. Jo. Nu kör vi. Jag tror kanske att det kan vara smart att... Jaha, ja. Oj. Ska batteri i den här, va? Fan! Nu! Den är inte ens igång. Den är inte ens connecta. Vad gör du för någonting? Oj. Yes, och här har vi grejerna som vi behöver för att genomföra detta. Ja. Vi har dessa högtalarna här. Från dem så kommer ljudet från spöket som är på duken. Ja, och så har vi en högtalare här. Och ur denna kommer Marias läskiga viskningar. Chablis. Chablis. Yes, och sen har vi infraröda lampor här som vi kommer placera ut lite överallt. Ja. Vi har night vision-kameror. Två stycken. Mm. Vi har projektorn och duken där spöket kommer visa sig. Ja. Nu kör vi. Nu kör vi, tycker vi. Ja, du vet, den är ju inte connectad, alltså. Så, högtalarna är på plats. Yes. Den måste vi dra för han får inte se det. Okej, Kalle. Ja. Night vision on. Kan jag komma ner nu, eller? Absolut. Okay. Ja, men det är för att det ska bli 3D-effekt. Var försiktig nu, Carl. Ja, håller du? Jag håller. Lukas. Här har vi stoppat in en projektor. Geni, Carl. Håll. Det här blir skitbra, Carl. Tänk när han kommer in här. Spöket bara... Va? Ja, han kommer skita ner sig. Ja. Men nu går Jonas från sen. Han springer väl runt på Gärdet och skriker på franska. Eller? Ja. Upp, upp, upp! Iväg! Nu blinkar flight mode. Vi tar lunch, Kalle. Vi skiter där. Okej, Kalle. Hur ska vi då få Jonas att stanna kvar i rummet utan hans telefon? Med hjälp av en skateboard. Ja. Vi har placerat skateboarden in i rummet för att vi vet att Jonas kommer att börja hålla på med den. Skateboard över här! Och en megafon, det tycker han är roligt. Ja, eller hur? Jag kommer ringa Jonas och be om att få prata med Kalle. Kalle kommer ta den, gå ut genom dörren. Och då kan ju inte Jonas använda sin telefon sen för att lysa och ficklampa. Om det blir mörkt, han har ju ficklampa på telefonen, det får han inte ha. Och till slut när han är som mästrad så slänger vi upp spöket. High five på den. Jättebra! Okej, Carl och Jonas har gått ner med teamet och allt. Allt har gått som planerat. Jag väntar på ett sms från Sussi nu. Att det är go, liksom. Nu kommer smset. Tja, Kefu! Tja, har ni gått ner, eller? Du, kan jag få prata med Kalle lite fort? Jag försökte ringa honom. Ja, men han är ju på högtalare. Jaha, okej. Du, Kalle?
Hallå? Ja. Hej Kalle. Ja. Du har det är något fel på din faktura. Alltså det är ditt nummer eller jag vet inte fan vad hon menar. Skulle du kunna komma upp och fixa den? Du får låna en dag. Får låna en dag bara. Det där var jag inte med på, att han var på högtalartelefon alltså. Det hade vi inte planerat. Nej, jag går ner. Får vi se. Jätte! Jonas! Ja? Öppna! Det går inte. Va? Det går inte. Vad går det? Det är stängt! Det är stängt, vet du! Va? Det är stängt, vet du! Nej, det är låst inifrån. Nej, det är stängt. Det är slocknat här också. Va? Det slocknat här igen. Det är kol, så. Vad fan? Maria! Vad är detta för nötte? Är det mörkt där inne? Det blir så. Centralsystemet. Vi går på strax. Nej, kickflip här inne! Prankstash ner. Ja, det är allt. Prankad! Vad var det där för någonting? Skulle ni skrämma mig nu? Du är inte så jättelätt lurad alltså. Nej. Vi skulle tagit Kalle istället. Men hörde du inte att Maria andades? Nej. Ja, så det var det pranket. Det gick ju riktigt bra. Det är du. Ja. Fick jag då. Ja, du spottar mig på glaset. Vi syns nästa gång. Ja, men det gör vi. Nördtypen, vi ses. Tja bra!